Hej på er! Då var det dags för en lektion om elektromagnetisk strålning. Och ni känner till att ljus är elektromagnetisk strålning, eller en elektromagnetisk våg som vi har pratat om tidigare. Men jag ska visa er att det finns många olika typer av elektromagnetisk strålning. Och jag ska visa idag vad som definierar en elektromagnetisk våg eller strålning. Vad den består av för delar. Och vi kan börja och rita upp här en modell för ljus. Och ni känner till här kanske att man kan rita ljus på det här sättet. Som en rak pil. Man anger riktningen för ljuset. Det här är en modell för ljus. Det brukar man ha när man visar hur ljus går genom glas till exempel, eller genom vatten, hur du kan ändra riktning då. Det ska vi prata om senare. I början på 1800-talet, man började forska och göra experiment på elektromagnetiska vågor och ljus, så såg man att de kunde böjas av. De betedde sig som en våg, som vi vet att vågor gör. Vågor kan också böja sig. Och då insåg man att ljus borde man kanske rita som en våg på det här sättet. Försöker rita det på frihand så här. En våg eller som en mask nästan som slingrar sig. En orm. Och nu rör sig ljuset åt det här hållet, på det här hållet. Och ljus har ju en hastighet, det rör sig med ljusets hastighet. Det gör alla elektromagnetiska vågor. Alla hastigheten C. Nu ser ni att ljuset består av vågtoppar så här och vågdalar. Och då vill man bland annat ange hur lång sträckan är mellan två stycken vågtoppar. Det är viktigt för att förstå vad ljus är. Då börjar vi dela upp ljuset i dess beståndsdelar och ger olika namn. Så den här sträckan från topp till topp. Vi markerar den med en linje så här och jag gör små pilar. Det kallas för ljusets våglängd. Och det anges med en grekisk bokstav som heter lambda. Det ser ut som ett upp- och nervänt y. Lambda. Punkt vi skriver här. Anger ljusets våglängd. Men jag skriver det dessutom här nere så vi ser riktigt tydligt. Så här ser lambda ut. Och den betecknar alltså storheten våglängd. Och ännu mer tydligt ljusets våglängd. Om jag vill mäta det så är det avståndet mellan två toppar. Det är samma faktiskt sträcka som avståndet mellan två dalar här. Alltså avståndet mellan två toppar. Den sträcka, den mäts med S-enheten, lämpligast kanske, meter på det här sättet. När ljuset rör sig då med en viss hastighet så skulle jag kunna ställa mig under det här och räkna hur många toppar som passerar på en viss tidsenhet. Och gör man det, om man räknar hur många toppar som passerar på en sekund, då får man det vi kallar för ljusets frekvens. Frekvens, om någonting sker med hög frekvens så sker det ju med ett stort antal på ett visst tid. Till exempel om antalet bilar som passerar en väg passerar med en hög frekvens så är det många bilar på en viss tid. Här är frekvensen alltså hur många toppar som passerar, om jag står och tittar precis här, under ett visst ögonblick.
S-enheten är per sekund för frekvens. Den betecknas F. Frekvens. Och man brukar säga att det är antalet svängningar per sekund. Och per sekund antal, då har man ingen enhet för, det är stycken. Då blir enheten för det här faktiskt 1 per sekund. Eller sekund upp till minus 1. Det är enheten för frekvensen. Den har fått en egen enhet som heter hertz. Så om ni lyssnar på Mix Megapol så kanske ni lyssnar på 104,7 megahertz. 104,7 miljoner svängningar per sekund har den elektromagnetiska vågen som kommer till er radio då. Frekvensen och våglängden hör ihop. Det finns ett samband mellan de två. Därför att om jag står här och kollar på hur många toppar som passerar varje sekund, så är det ett kortare avstånd med de här topparna. Om våglängden är mindre, ljusets hastighet, elektromagnetiska vågens hastighet är ju konstant, hela tiden samma hastighet, så är avståndet mindre, så kommer det vara fler toppar som passerar varje sekund. Alltså, om våglängden minskar så ökar frekvensen. I matematiken skulle ni säga att de är omvänt proportionella mot varandra. Och om jag multiplicerar våglängden med frekvensen. Om jag kollar hur många vågor som passerar på en sekund. Och så multiplicerar jag med våglängden. Då får jag ju sammanlagda längden på många vågor på en sekund. Det blir faktiskt ljusets hastighet. Så ljusets hastighet C är lika med frekvensen för ljuset gånger dess våglängd. Nu ramar vi in på det här sättet. Det här är alltså sambandet mellan ljusets hastighet, kommatecken, dess våg. Längd och frekvens. Punkt. Hoppas inte skaka för mycket här nu, skriver. Om ett tag nu ska vi kolla på ljusets energi. Jag ska skriva det här. Men först ska vi kolla på lite olika typer av elektromagnetiska vågor eller elektromagnetisk strålning som det finns här. Så på högersidan här nu ska jag rita en skala här. Ritar ett jättelångt streck på det här sättet. Här uppåt har vi frekvensen och frekvensen ökar uppåt. Och går jag nedåt här åt andra hållet. Jag ritar en pil här precis jämte. Så ökar våglängden åt det hållet. De var ju omvänt proportionella mot varandra så de går åt olika håll. Ökar våglängden så minskar frekvensen. Ökar frekvensen så minskar våglängden. Mitt i här spannet nu så väljer jag att sätta synligt ljus. Synligt ljus är alltså en typ av elektromagnetisk strålning. Det synliga ljuset som har längst våglängd, det ligger längst häråt. Det är rött ljus. Jag skriver det lite till höger här. Rött. Och om ni kollar på regnbågen här, om ni står med solen i ryggen och lite regn bortåt för er, då kan ni se regnbågen. Och då ser ni rött ljus i regnbågen.
Och den innehåller orange ljus. Den innehåller gult ljus. Den innehåller grönt ljus. Den innehåller blått ljus. Den innehåller en färg som heter indigo. Och en färg som heter violett. Den är mer känd. Så sju stycken färger är grundfärgerna i regnbågen. Det finns en, om jag skriver upp första bokstaven här i de här färgerna så får jag R, O, G, G, B, I, V. Och det lär sig då att det här utläses ju ROG BIV. ROG BIV, en liten minnesregel för att komma ihåg regnbågens sju färger. Rött, orange, gult, grönt, blått, indigo och violett. De finns här i ett smalt band. Och det röda ljuset försvinner ut vid våglängden runt 750 nanometer. Nano står för 10 upp till minus 9, så det är korta våglängder här. Man kan inte mäta våglängderna med tumstock eller måttband, utan man måste ha mer finess än så för att fixa det. Är det våglängden kortare, när det är runt 400 nanometer, då kan jag inte se ljuset längre. Våra ögon är anpassade här via evolutionen till att finnas inom det här spannet. Om man kollar på solen så har den sitt våglängdsmax mitt emellan 400 och 750 vid, ja vad är det, ja inte riktigt mitt emellan, men 500 nanometer. Så för människans ögon så framträder ljuset som bäst här på frukter och sånt som vi behöver ha i oss. Okej, de här färgerna ligger inom det synliga våglängdsområdet. Om jag då kollar på nästa steg här i det här våglängdsområdet på det som kommer ha kortare våglängd än synligt ljus. Så efter violett kommer ultraviolett. Efter violett kommer ultraviolett. Ultraviolett har kortare våglängd än synligt ljus. Och snart ska vi visa att då får du mer energi. Ultraviolett har mer energi än violett ljus och allt annat ljus här. Det gör att det blir farligt för oss. Ultraviolett delas upp i tre olika typer av UV-ljus. UV brukar det förkortas. Ultraviolett A, B och C. Och man kan ju få cancer av ultraviolett ljus. Det har så mycket energi och faktiskt så mycket rörelsemängd så det kan krocka sönder vårt DNA i våra celler. Efter ultraviolett kommer röntgenstrålning. Och röntgenstrålning är ännu mer energi. Och det känner ni till att det ska man vara lite försiktig med. Man ska inte bestråla sig för mycket med röntgenstrålning. Man kan gå till tandläkaren någon gång per år eller så. Det här är också, kan också förstöra vårt DNA och ge upphov till cancer. Den mest energirika av alla typer av strålning med kortast våglängd, alltså våglängden blir kortare och kortare åt det hållet. Frekvensen blir högre och högre. Så den typen av elektromagnetisk strålning som har högst frekvens, det är gamma strålning. Ultraviolett, röntgenstrålning och gammastrålning. All den här typen av strålning här som är högre frekvens än synligt ljus och violett ljus, eller lägre, kortare våglängd, kallas för joniserande strålning.
Och ni vet att en jon, det är ju en atom som har förlorat en elektron. Till exempel. Och förlora sin elektron, det kan de göra om elektronen blir utkrockad. Om någonting träffar den som har tillräckligt mycket rörelsemängd. Och det har de här typen av strålning. Ultraviolett ljus rör sig mellan 400 nanometer till 100 nanometer, men det finns inga tydliga gränser här. Det finns inga exakta värden. Vill man hitta ungefär var de ligger kan man se det i sin formelsamling. Okej, då kollar vi på elektromagnetisk strålning som har längre våglängd än 750 nanometer. Och då, det slutar vid rött. Och sen kommer infrarött. Alltså violett, ultraviolett, rött och sen kommer infrarött. Infrarött är den typen av strålning som vi annars brukar kalla för värmestrålning. Vi kan inte se värmestrålning med våra ögon. Ormar kan se det. De kan se möss och råttor i mörkret. När det är mörkt så har vi inget synligt ljus, men värmestrålning skickas ut från kroppar som är varma, varmare än sin omgivning. Humlor och insekter, bin, de kan se ultraviolett ljus. Vi kan känna infraröd strålning eller värmestrålning genom att lägga handen en bit från ett element. Då kan man känna att den värmer, därav namnet värmestrålning. Sedan kommer det som vi kallar för mikrovågor. De värmer upp maten i våra mikrovågsugnar. Vatten tar upp mikrovågor väldigt bra. Det är därför vattnet i maten blir uppvärmt, men inte själva tallriken. Och sen har vi den typen av strålning som har längst våglängd och det är radiovågor. Så 104,7 megamiljoner hertz, miljoner svängningar per sekund. Det är typiskt för en radiosändning. Era mobiltelefoner skickar sina signaler via radiovågor och de är inte joniserade. De kan inte krocka sönder era DNA-molekyler, däremot kan de värma upp sin omgivning. Så är mobiltelefoner farliga, det vet man inte riktigt än, så beror det inte på att de förstör ert DNA. Det är vi 100 på. De är inte joniserande, den typen av strålningen. Däremot kan de värma upp cellerna. Kanske skulle det kunna vara farligt, men det har man ingen forskning på än så länge. Här ska ni känna till de här typerna av elektromagnetisk strålning, elektromagnetiska vågor. Man kan faktiskt prata om den här typen av strålning som en enda partikel också. Och särskilt om man går häråt, ju kortare våglängd de har, ju större frekvens, ju mer partikellikt blir den här strålningen. De kan krocka ut en elektron till exempel, och då krockar de som en partikel. Och då är det som så att en ljuspartikel har man gett ett namn och kallas för en foton. Så jag skriver så här. En ljuspartikel kallas för en foton. Om man säger ordet foton, då ska man se en liten ljuspartikel som rusar fram. Fotonen har energi. Och de har mer energi ju längre, högre frekvens de har. Det kan man undersöka via experiment. Då ser det ut så här. Energin är lika med en konstant som kallas för H, gånger ljusets frekvens. Så enkelt är sambandet mellan energin hos ljus och frekvensen.
Om jag inte har frekvensen men jag har reda på våglängden, då är det väldigt lätt att räkna ut frekvensen, för ljusets hastighet är ju en konstant. Får jag reda på våglängden så kan jag räkna ut frekvensen. Och jag ser att frekvensen blir c dividerat med lambda. Så då kan jag också skriva det här så här. Jag byter ut frekvensen mot c delat med lambda. Så det är samma sak som h gånger c dividerat med våglängden lambda. H är det minsta tal som ni kommer jobba med på gymnasiet inom fysiken. Kallas för Plancks konstant. H är 6,6 gånger 10 upp till minus 34 och joulesekund är enheten för den. Frekvensen här kan vara jättestor, den kan vara 10 upp till 15 hertz. Så det är ett jättestort tal. Men tar jag 10 upp till 15 hertz gånger det här pyttelilla talet så blir energin ganska liten ändå. Och därför brukar man ange energin i elektronvolts. Och det kommer ni få jobba med, titta på nästa lektion. Hörs och syns. Hej då!